håller på med ett viktigt arbete som inte ofta får så stor uppmärksamhet. Det är väl kanske de som jobbar där ute med på grasrotet, både i den kommunala banan och i både institutioner eller fosterhjem, akkurat på detta fältet. Men det är också att möta dem som på en måte utvecklar ny både forskning och ny att det som någon håller på att jobba med, det är också viktigt för oss att ha mer ingående kännskap där, och det är ju den måten jag kan klara att förmedla det ut till de som jag träffar. Och vi håller på med otroligt mycket spännande arbete, och både den nya barnevernslov som vi har haft ute på höring, och den nya barnevernsreformen. Och när man alltså jobbar med barnevernsreform, där kommunerna ska få ett större ansvar, så är det ju viktigt för oss att de som jobbar där ute ska ha den kompetensen som är nödvändig. Detta har varit en otroligt inspirerande förmiddag där jag har fått information om den nya barnevernsledarutdanningen, som är väldigt viktig hvis vi ska få styrka barnevernet ute i kommunerna. Jag är imponerad över vad de har klart att få till på detta året. Och så har jag lyst att dra fram den nya barnevernets, eller den portalen för ledelse, och inte minst det arbete som forskningen har gjort i KRBKU på barnevernsfältet. Den forskningen, den hamnar inte i en skuff, och vi är helt avhängig av forskning hvis vi ska bedre tillbaka.